Välkomna till Grövelsjön och kanalen Konstaplar i Vildmarken. Jag, Magnus, befinner mig här med min chefer Spårmarkens Ira för att befinna mig här i 7 dagar, en vecka, och vandra i Rogen runt. Kommer gå från Grövelsjön förbi Tövsingedalens nationalpark in i Rogen och sen från Rogen in i Femuddsmarka då. Och gränslandet där. Och tillbaka sen till Grövelsjön. En fantastisk tur som kommer innehålla mycket väder, kan jag tala om. Mycket olika sorters väder. Ja, men då börjar vi dagen med en rejäl hagelstorm då. Det blir fantastiska vyer också. Jag får se, jag tror aldrig jag sett så mycket renar någon gång som jag har fått sett den här vändan. Det blir vandring i olika miljöer. Ganska tuff vandring. Jag får ett litet psykbryt dag 5. Kämpar på där, det är inte lätt alltid. Och så blir det fiske. Älskar fiske. Det här ljudet älskar man ju. Så tveka inte, följ med på den här turen så får du se vad som kan ske när man är ute och knallar så här lång stund som vi har gjort. Så häng med, och varför inte ge en tumme och en prenumeration redan nu? Kan aldrig ångra det. Så häng med, så kör vi. Hej och välkomna till Grövelsjön som bjuder på strålande väder idag. Men det blåser rätt mycket så jag passar på att filma här när jag startar. Nere på sommarparkeringen, eller uppe på sommarparkeringen säger man väl snarare. Där jag har ställt min bil och börjar med min vandring in i Rogen. Har kört hela dagen. Klockan är 4:30. Så det flyter på bra helt enkelt. Så jag tänker jag ska börja knalla in nu
i Rogen-området, eller mot Rogen-området. Får se hur långt jag går idag. Inte så mycket att säga om den här sträckan om jag ska vara helt ärlig. Den är ju lättvandrad. Men jag har Jakobshöjden där uppe på den sidan. Och där borta har jag Storvätnäshångna. Så får se lite grann hur långt jag går. Det blåser rätt mycket så jag funderar på om man ska slå upp tältet där. Jag tänkte eller om jag kör ända ner till trädgränsen. Får se hur jag gör. Ira bär på ganska mycket packning, nästan 5 kilo. Så det är bland hennes tyngre packning. Men det är ungefär typ någonstans 10-15% av hennes kroppsvikt och hon är van att bära, så att det är ingen som helst fara då. Men hon borde bli trött precis som jag blir. Min packning är 21 kilo. Jag är lite besviken att jag inte kommer under mer, men jag har ju fiskegrejer och alla batterier och solpaneler när jag ska ut och sluta filma. Men jag hade som mål att ligga under 18 och 20 som maxgräns, men det blev 21. Så att plockade ändå bort stolen. Jag älskar den stolen. Ja, det är som det är. Vi kör på. Jag vet inte om man ser otroligt mycket renar. Om det inte är så att mina ögon luras. Att det är stenar som rör sig. Jag ska försöka. Jag tror att jag kommer att gå väster om alla de här. Men det är ju hundratals. Förra gången jag var här var det ju typ 5-10 renar jag såg allt som allt. Ja, imponerande. Aldrig jag har sett så mycket renar på en och samma plats. Aldrig någonsin. Det måste ju vara närmare 1000 djur, om inte fler. Alltså. Helt otroligt. Ja, det är fint. Känns lite mäktigt faktiskt. Ja, men då sitter jag här vid Särsjöbäckens stuga mitt uppe på fjället. Vilken kväll jag har. Superfint. Kom vi fram här ganska sent, så klockan är väl, ska se, klockan är, det är 7:15 då. Så jag har precis fått upp tältet. Nu håller jag på och ska värma lite mat här. Jag åt ju på vägen, så jag tar bara en liten lättare lunch där. Men jättefint. Var nära till vatten också, så det var bra. Fint rinnande vatten. Så men igår så körde jag det sista, plockade upp utrustningen som jag brukar göra, lägger fram allt över golvet, tittar igenom vad kan jag sortera bort, vad måste jag behålla, och efter att ha gjort det så försöker jag liksom packa så effektivt som möjligt. Men om mat för 8-9 dagar, det blir rätt mycket alltså. Efter att ha lämnat parkeringen där, knallat uppåt, sett alla dessa tusentals renar, här kanske jag överdrev, men det kändes som 1000 renar i alla fall. Och så knalla på, och med tanke på att klockan började närma sig 8 där, så tog jag och slog läger här vid Särsjöbäcken. Den stugan där. Jag har bara gått förbi den tidigare, så jag har aldrig stannat där.
Ja, men god morgon. Då är det dag nummer 2 här. Där jag är i stort sett färdig, plockat ihop lägret. Hade till och med på toa här finns ett litet dass här. Det är alltid uppskattat. Ja, men vad ska man säga då? En speciell natt med renarna. Otroligt mycket renar alltså. Det var helt sanslöst. Ja, jag vet inte. De gick runt här och lät hela natten. Någon hade bjällra på sig där och man tror att man är på någon slags kyrkkaffe med kyrkklockan som ringer och massa renar går runt och bara är helt nippriga, och så är de nyfikna tror jag, så de kommer fram till tältet. Men det gick ändå sova hyfsat. Jag vaknade i och för sig vid 5 och nu är klockan snart 7:30 då, så att jag låg och drog mig lite grann. Så det är kul att gå upp vid 5, men nu är jag på väg härifrån. Så nu kör vi, tänker jag. Dag nummer 2. Här kommer det. Hey, I heard you want to leave this place where we grew up. This old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. Where will you go? Won't you miss the ones you know? I'll be here hanging on, waiting for your call. Seems like time as a wave passing by, leave a mark in our minds to turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're. River's gonna cry when you're. River's gonna cry when you're gone. Hey, I was hoping you would stay, but I've always known that you would go and find your own way. I still see when we climbed up in those trees, 12 years old, to feel the wind and watch the river run. And the sun would always shine. When we sat there, you and I. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're. Vart otroligt mycket mygg när jag kom ner i skogen här. Vilken skillnad mot förra gången jag var här i samma tid. Man märker våren kom mycket längre. De myggorna kom mycket längre också. Helt sjukt. Orkar inte stanna och plocka fram myggmedel heller. Så ja, det är brutalt alltså. Jag hade inte riktigt räknat med. Trodde de skulle ligga lågt än så länge, men de har hunnit etablera sig bevisligen. Ja, men nu är jag framme här vid sjön Hävlingen och går. Och det är helt brutalt. Jag struntade i Hävlingenstugorna, gick bara förbi där, räcker inte av. Så nu går vi. Så kör vi.
Ja, men då har vi slagit paus vid den här bron. Jag tycker den är häftig, alltså, jag gillar den. Och här ligger ju Töfsingedalens nationalpark då. Vi kommer ju fortsätta rakt fram. Ja, det var mycket mygg som... det var extremt mycket mygg faktiskt. Så här fläktade det. Så här fick vi vara hyfsat i fred. Så på med lite myggmedel nu. Så ska det nog bli lite bättre när vi börjar gå in i skogen där. Men den här vandringen mellan den här, eller fram till Töfsingedalens nationalpark från Hävlingen där, den är ju inte att leka med, kan jag säga. Och så hade de lagt ut nya spångar. Och någon av de här spångkillarna, jag vill inte klaga, men la ju typ så här plockepinn rakt över de gamla trallarna. Så det vart ju rätt knepigt att försöka ta sig igenom med en hund med klövväska där. Men man löser allt såklart. Men ja, njuter lite här i alla fall. Passa på, druckit en hel del och trycker i med en sån här proteinbar. Tycker de är ganska schyssta. De är rätt tunga att ha med sig, men det är nästan värt faktiskt. Det blir lite som godis. Ja. Helt färdigt nu. Ja, då går vi. Här, marsch. Ja, när man håller på att jobba sig genom skogen här så inte jättemycket vatten sen Töfsingedalens nationalpark, den där bron där. Men nu hittade jag lite vatten. Vid den här fina bron. Ja, den har fått stryk. Helt klart. Men den funkar ju. Jag kan tänka mig att det kan strömma rätt mycket vatten här vid vårfloden. Så. Ja, så nu har Ira också fått i sig lite vatten och jag har fått i mig. Så det är perfekt. Det är bara att köra vidare egentligen. Nu kommer vi upp ur skogen här. Eller skogsgränsen ska man väl säga. Trädgränsen. Så nu börjar vi komma lite högre upp. Sakta men säkert. Träden börjar tunnas ut. Så vi kör på här, tänker jag. Jag vet inte hur bra man hör här. Jag försöker täcka micken. Nu ser vi Slagersjöstugan där. Där tänkte vi göra en paus. Så det blir bra. En liten lunch där. En sen lunch. Men det behöver vi, tror jag. Jag har ett litet system som jag prövar den här turen med mat. Jag gör så att på morgonen lägger jag allting i det jag ska under dagen i en påse som jag har överst. Sen kan jag ha de andra matpåsarna längre ner i ryggen då. Sen har jag tömt ut alla mina påsar innan och lagt i såna här toppitspåsar. Och sen bara gjort en knut och sen lagt dem. Så att jag har inga av de här originalpåsarna med mig nu. Utan bara de här. Sen gör jag helt enkelt så att jag kokar upp vattnet, kallnar lite grann. Sen häller jag i det i de här påsarna. Och de ska vara godkända upp till 90 grader. Står det i alla fall på förpackningarna. Men känslan är att det funkar ganska bra. Mitt stora problem är ju, som jag nämnt tidigare, ni som följer mig, att jag har ju så otroligt dålig aptit när jag är ute. Det är helt otroligt. Så det är tur att man är en tjockis så att man har lite att ta. Så att det är ingen större fara. Men desto mer får ju Ira. Hon fick ett ben här nu, så hon är ganska nöjd. Hon bär ju sin egen mat där. Så passa på, hon har rätt många ben med sig. Så, men när hon är hungrig drar hon i sig den.
ganska snabbt. Efter stugan där borta så börjar det se riktigt fint ut. Mycket stenigt fortfarande, men som jag gillar, hög fjällterräng. Så här ser det ut nu. Upp Storrödstjärnsstugan. Ja, klockan är inte så mycket. Bara 3, men jag gick ju 5 kilometer extra där uppifrån. Det hade slagit läger, så jag tror ändå jag slår stopp här. Jag ska se hur det kommer se ut där framme. Men det ser fint ut. Jag tror till och med jag fick lite täckning på telefonen, så det är också lite trevligt. Ja, men god morgon, dag 3. Jag befinner mig i Storrödstjärns stuga här. Ja, men det visade sig ju, det var ju hyfsat bra väder igår där. Men kom fram och så visade sig att en storm var på väg in. Eller nära en storm, för det blåste jättemycket, kraftiga vindbyar alltså. Så det var svårt att hitta tältplats. Men det gick då och sova inne och betalade 250 spänn så. Och det är jag och en annan kille. En kille som är ute flera månader här i områdena runt omkring. Så vi har suttit och snackat massa friluftsgrejer, så att haft det riktigt bra. Men nu är det morgon som sagt var, och det ska spöregna under den här vandringen. Men det är ju vad det är, så det är inte mycket någonting åt. Ja, då lämnar jag spångkojan. Jag vet inte om det går att höra ett enda spångkojan, så eller jag heter Halsten. Jag lämnar det här var Storrödstjärn, va. Ja, det är en kraftig vind, och det kommer bli ännu värre. Så jag lämnar stugan och börjar gå. Så ja, det här blir intressant. Se hur mycket vinden kommer att gå upp ännu mer. Det skulle bli kraftiga vindar och det kommer in ett riktigt regn och väder. Så vi får se. Ibland har man ju tur om det passerar. Men jag är väldigt tacksam för att jag hade tillgång till stugan där. 250 spänn är ju värt, såklart. Ja, jag är riktigt tacksam för det. Så det är väl en av de största fördelarna tycker jag med STF. Att de här stugorna finns. Och att man kan ta in när det är riktigt illa ute liksom. Ja, vi kör på här. Så ser vi hur det här går.
naturreservat. Härligt. Aldrig varit här, så är någonting jag sett fram emot. Så nu går vi in i det. Ja, men kul! Hej gumman. Här är inte lätt alltså. Oj oj oj. De här gröna blir ju snorhala. Och ja, det här är inte lätt att gå på alltså. Och stavarna är inte jättemycket för det är lätt att knäcka en stav. Så... Men det här visste jag ju, det här är ju Rogen Moreno, så det är ju känt för det här. Inte för att jag är något speciellt, men jag är ju hyfsat van vandrare. Så jag tror nog man bör vara det faktiskt om man går här. För det här är ansträngande. Det går väldigt sakta kan jag säga. Och regnvädret ökar hela tiden dessutom, så ja... Ett oromoment jag har, det är hela tiden Ira där också. Hur hon ska gå och hennes tassar och sådär. Men hon är duktig. Hon går ofta helt rätt faktiskt. Så ja, håll ett öga på henne. Ja, kämpar vi på. Regnet fortsätter att falla. Stormen fortsätter att vina. Ja, det är otroligt. Vi har tagit skydd bakom en gigantisk tall här. En riktig hårding som växte här i dalen där vi går nu. Så Ira ligger där, hon fick ett ben. Jag har tryckt en proteinbar och druckit vatten. Så dåligt på att dricka vatten alltså. Jag måste ju skärpa till mig på det där. Nästan man får liksom lite ont i huvudet så här man märker. Så åt det där hållet ska vi gå nu. Kommer väl till heter det inte Tandsjövålen. Vad det är som kommer i huvudet nu. Det är säkert fel. Då skriver jag vad rätta namnet är. Men jag ser fram emot den där. Claes Grundsten har ju sagt att det där är en av de finaste ledade platserna. Att liksom titta ut över Rogen och sjöarna och allting i hela Rogenområdet här. Så jag är taggad, men jag gissar att det är kört med det här vädret. Ja, det är så typiskt, men det är vad det är. Det är bara illa läget. Helt bizarrt. Det är typ snöblandat regn som bara slår ner med. De där vindbyarna är helt brutala alltså. Oj oj oj. Jag har verkligen ryckat in och gå på högfjället nu alltså. Ja. Man ser ju inte mycket om man tittar runt heller. Jag vet inte om det kommer gå att höra ett enda ord jag säger här.
Helt sjukt alltså. Väder. Men fint. Kolla där. Och då har jag jobbat mig ner från berget där. Och det regnar fortfarande, men jag lugnar sig lite. Så nu är vi knallar. Jag tror inte det är så jättelångt kvar till Rågenstugan. Men det är svårt så här. Jag har svårt att sätta mig ner och ta paus när det spöregnar. Alltså. Jag vet inte hur ni andra gör. Jag köttar ofta bara på då. Det är ju inte så kul, men det är ju, jag tycker det är helt värdelöst att sitta där och bara dyngsur. Det är om man har tarp då med sig, men det har jag inte nu. Så ja. Fint. Ja, då är jag framme på Rågenstugan där. Vilken brutal vandring det blev den här dagen alltså. Shit, snöblandat regn och totala, jag vet inte vad de där vindarna var uppe i, alltså det är helt sjukt. Så att det blir ju, man blir ju plaskvåt till slut, det blir bara så. Speciellt om man vill filma och plocka upp det liksom, fickor och sådär. Framme i Rågen då. Jag gjorde faktiskt att jag gick in i det här nödrummet. Det fanns inget annat öppet. Och för att kunna torka upp kläder så håller på för fullt här och torkar. Så nu är det bara försöka hitta tillbaka till värmen. Så får vi se vad jag hittar på här. Om jag kör tält eller om jag ligger kvar här om ingen kommer liksom. Jag har redan stökat ner allting. Så kommer jag ändå få städa och fixa och dona här innan jag ger mig iväg sen. Ja, det ska ju klarna i alla fall. Så jag ser, ibland kommer solen fram. Men det är inte varmt ute. Jag tror det är 7-8 grader, något sånt där. Så att det är inte särskilt varmt. Ja, det var det. Nu kör vi. Ja, men då börjar vi dagen med en rejäl hagelstorm då. Varför inte? Ja, verkligen flyt med vädret nu. Rejäla. Helt otroligt. Snöblandat igår. Hagelstorm på nationaldagen. Då har vi börjat vandringen mot Reva. Ungefär någonstans mellan 1,5 och 2 beroende på men tuff start. Hade fått för mig att jag skulle kunna gå och njuta som första dagen. Andra dagen också för en del. Men nej, icke sen icke. Så här ser det ut nu då. Ligger mycket hagel fortfarande efter
haglet som kom in. Kraftiga vindar och sen vindarna har mojnat i stort sett. Så det är intressant. Och här har vi vackra sjön Rogan. Så cool sjö alltså. Snackade med en fiskare igår. Som dessutom bjöd på en öl. Vilken hjälte alltså. Men man har fått precis en öring på 4 kilo då. Så här finns riktigt grov, stor öring i den här sjön. Röding är tydligen ganska svårt att få. Men öringen är grov alltså. Så jag hoppas jag hinner ta några kast. Ira verkar inte uppskatta haglet. Eller så tycker hon att det är kul. Hon halkar, faller runt. Den droppar säkert 10 grader skulle jag gissa. På kanske 3 minuter. Från 15-16 grader till 5-6 grader. Helt otroligt alltså. Efter att ha gått ganska lång stund här i skogen nu. Så utan att... det är tallbarrskog och björk liksom. Men det är fin skog. Så börjar man se fjället. Jag vet inte om man ser det. Men det börjar bustvålen, tror jag man säger, dyka upp här. Från ingenstans. Så helt plötsligt bara kunde man skymma mellan träden. Så den är ju efterlängtad faktiskt. Fått för mig också... Det var dåligt med vatten här, kan man bara känna till. Men om ni går den här leden att den här sträckan har varit dåligt med vatten. Så jag tror att det kommer här nere och fått för mig att det finns ett rastskydd där också. Så vi hoppas väl att det är så. Det kommer att visa sig snart. Ja men nu befinner jag mig i Rödvikens rastplats eller vindskydd. Ser inte ut som det används jättemycket. Men solen kommer och går. Jag tänkte att jag ska försöka få i mig lite lunch här. Jag gör mitt bästa för att trycka i mig någonting i alla fall. Fin plats. Synd att solen gick i moln bara. Men man kan inte få allt. Efter jag har fikat där i vindskyddet, käkat lite ölkorv, en äcklig torr foder eller på sig. Inte så förtjust i det alltså. Ölkorven är satt fint. Så har vi knallat nu en bit. Vi har fjället här på sidan hela tiden.
Så ja, det är bara att fortsätta och mata på här. Det är lite krångligt att klä sig bara. Nu är solen framme. Alldeles nyss så haglade det. Det är jättesvårt att klä sig alltså. Men det blåser ganska kallt så det är inte jättefarligt att ta på sig regnjackan över. Det är nästan på gränsen som att det blir för kallt när man har bara sån här sunhoodie med merinoull där. Ja, så här ser det ut, så leden är inte alls lika uppmärkt längre kan jag säga. Så man får vara lite mer uppmärksam. Ingen jätteproblem. Men ja, man får vara lite uppmärksam i alla fall. Där borta har jag slagit upp mitt tält. Där borta. Så man får höra forsen hela natten. Blir kissnödig. Och sen har jag börjat torkat lite grejer och hängt upp här så det ser ut som ett härke. Det blir nog snart ordning. Men ja, där borta är en sån här liten grillkåta. Och nedanför den sen är det ett vindskydd. Så är riktigt trevlig plats faktiskt. Ja, vi får väl se här vad vi hittar på. Vi börjar väl käka ganska snart. Den är 5:30 nu. Uppför sig som en öring. Det här ljudet älskar man ju. Andra gäddan. Om man står i rogen och ska fiska så får man surgädd. Ja, så tråkigt. Nej, stanna där. Nej. Ganska stor dessutom. Det är helt otroligt. Uppför sig som en öring. Ja, jag tror jag måste sluta filma. Det är nog en 3 kilos i alla fall. 3,5 kanske till och med.
Ja, det är andra gäddan här nu. Jag ska släppa tillbaka den här. Så det här är inte det jag vill ha. Och det verkar vara det som finns här där jag är just nu. Ja, så den här stackaren ska ner i vattnet nu. Ja, sitter i den här kåtan som jag visade förut där. Jag vet inte varför egentligen, för det började aldrig regna. Det var väldigt nära liksom. Men när jag satt med så jag orkade inte flytta grejerna. Men det vart ju ingen röding, vart ingen öring, 3 gäddor och så hungrig jag inte att jag börjar käka gädda. Det kanske någon som tycker det är jättegott, så, men jag är inte en av dem, så då ska jag inte håna gädda för mycket. Det är en rolig fisk och stor gädda är ju jätteroligt att fiska. Men det får bli nudlar istället och ölkorv. Ja, vad gör man? God morgon, dag 5 tror jag det är. Jösses, tiden går fort. Men håller på att riva kampen. Sjukt mycket mygg var det, så jag drog igång termacellen där. Tycker det är ruskigt effektivt alltså. Stort sett alla försvinner, så kan man jobba i lugn och ro utan känna någon stress där. Så här håller jag på att börja plocka ihop. Jag har hängt sovsäcken där borta, så den får lufta. Och sen håller jag på och har lagt en av mobilerna i ett par laddare där borta med solpanelen. Som funkat ruggigt bra alltså. Nämnde väl det att jag är jättenöjd med den. Men det måste ju vara sol för att det ska hända någonting, annars typ händer ingenting. Ja men då blir det, vad heter det, Finnuddsmarka idag. Så säkert är det fel som jag brukar göra. Men in i Norge, så det blir trevligt. Oasen siktar jag på, en plats som ska vara väldigt speciell sådär. Då har jag lämnat Revare. Riktigt härligt ställe alltså. Riktigt fint faktiskt. Och jag har gått in i Norge. Och Femmundsmarka där och Rogen av vad man kallar gränslandet liksom. Där det är sjukt mycket av den här Rogen-moränen. Alltså ryggar med ryggar liksom och åsar med blocksten. Så det ser ut så här nu. Det är ganska ansträngande faktiskt. Så vi får se hur länge det håller på så här. Det här upp och ner. Upp och ner. Så ja, ni ser ju hur det ser ut. Ta på krafterna kan jag säga. Ira är duktig. Hon börjar bli duktigare och duktigare med väskorna, hur hon ska hantera det. Så det är lite kul att se. Men ja, vi kämpar på in i vackra Norge. Vårt älskade broderland. Ja, det är härligt. Här är det. Så. Ja, gå. Det tar duktig hon är alltså. Grym hund. Ja, fortsätt. Här kan vi inte stanna. Så. Ja, du var duktig. Ja, den var hög. Vackert med ogästvänligt alltså. Ja, de är framme i första norska kojan här. Jag tror till man kan sova här faktiskt. Med gräs på taket, det är lite coolt. Möllerbua. Han har lämnat fiskespö. Ja. Här kan man ha det gött. Om det är eländigt där ute. Till och med madrasser liksom. Ja, det där är ju schysst.
Ja, mars. Shit. Det där var inte att leka med i det. Oj, oj, oj. Så snyggt. Nej, gå inte nu tillbaka någonting. Ibland när hon tycker något så här läskigt, då vill hon göra det igen. Det är ett sjukt beteende, men det är som att hon vill utmana sig själv då. Så ibland måste man stoppa den ganska bestämt. Duktig. Så här är det hela tiden. Bland det brutalaste, eller det är nog den brutalaste leddragningen jag har gått någon gång. Jag precis så ska jag med ett träsk här borta. En riktig sumpmyr och så. Inte en spång, ingenting utlagt. Men kolla. Vildmarkskänsla. Oj, oj, oj. Den är hög. Jag tror aldrig jag har känt mig så ensam som jag gör nu. Ganska skön känsla. Men lite konstigt också. Troligtvis beror det på att... För det finns inte en käft i närheten. Just därför känner jag mig ensam. Ja, tur att man har lite sällskap att vira där. Det är fint. Ja, vi krigar väl på här, tänker jag. Det ser ut som någon slags bäverfördämning, gissar jag. Mycket tallar som står och dör ute i vattnet. Ja, den här etappen från Reva är absolut den jobbigaste ledade väg jag någonsin har gått. Helt otroligt alltså. Vet du det? Ja, det är sjunkhål. Ira har dragit 3 gånger så när hon tror att det liksom inte är så djupt, så sjunker hon ner. Det är block överallt, stora stenblock man måste försöka passera. Ja, det är träsk. Alltså dåligt markerat, man måste vara uppmärksam. Aj. Nu är jag läskan, så jag vill bara ut ur den här skogen och upp på fjället där. Ja, det tar jag aldrig slut och det går ju så sjukt långsamt alltså. Så ledsen alltså. Fy vad jobbigt det är.
Ja, färdiggnällt. Nu får man köra på, annars kommer jag aldrig ut ur det här. Så nu befinner vi oss på Oasen. En känd plats här i Norge, eller känd, jag vet inte, men det är många som pratar om den i alla fall. Och jag förstår varför, för den är, titta runt, det är så här helt kargt, så jätteogästvänligt. Och så plötsligt bara så är det massa dammar, liksom jättefina dammar med rinnande vatten. Det måste vara något källflöde som kommer liksom. Och ett gäng björkar som krigar på här i vinden liksom. Så ja, häftigt, riktigt fascinerande. Så ja, här kan man tillbringa natten i alla fall. När man är lite lat och ute flera dagar. Då tycker jag en sån här ganska smidig. Det tar ungefär 1 minut. Tycker det kan vara värt att slippa hålla på med de där pumppåsarna och stå och blåsa massa. Eller undra sig. God morgon. Dag 6 tror jag att det är. Börjar tappa faktiskt lite kollen nu. Ja men håll på och packar ihop. Klockan är 5:30 på morgonen. Ja, vad kan man säga? Fantastisk plats. Det är helt otroligt. Det är som en... Ja, ni såg ju när jag filmade igår där. Det är nästan som en lite overklig plats faktiskt. Ja, häftigt. Så ja, riktar in mig idag mot Grövelsjön. Ska vandra neråt där. Och går det enligt plan så har jag beställt en båt över. Så att då blir det sista tältnatten. Troligtvis tar jag in på sjöstugan där imorgon. Eller ikväll då menar jag. Så att vi får se vad som händer. Ja, mysigt. Om allting går vägen här nu så kanske man kan äta något gott och duscha framförallt. Shit vad jag stinker alltså, det är helt sjukt. Jag skämmas alltså. Ja. Ja men sådär, jag vet inte hur bra det hörs. Nu har jag gått ett par kilometer. Följer den här stigen. Den är ganska svår att följa ibland. Men folk sätter upp rösen och sådär. Så det är bra. Så nu kämpar vi på tänker jag. Alla börjar så här tidigt den här turen. Klockan är ju 6:30. Så jag har hunnit gå en bra bit. Så att, ja, så här ser det ut.
den här stigen, det är alltid speciellt att följa stigar på kartor. Den kom och gick, så kan man säga. Så i mitten av den här, nu har det varit jättebra och i början tyckte jag också det var jättebra. Men i mitten när de bara försvann hela tiden. Så man får frigå helt enkelt. Men fördelen är ju att man har ju fjällen på höger sida, Sylen här på höger sidan och sen har jag haft vatten så man går som i en dalgång liksom. Så att det är ju väldigt lätt navigerat och till slut hittar man tillbaka till stigen. Men det är märkligt det där hur de bara kan komma och gå liksom. Jättekonstigt. Ja, vi får väl se hur det här går då. Det vore väldigt skönt att få en båttur. Ira, ska vi åka båt? Ja, vi ska åka båt. På väg över till den svenska sidan av Grövelsjön så fick vi chansen att åka förbi det störtade planet från andra världskriget, en Heinkel 111 som juni 1940 fick nödlanda här. Och en spännande berättelse är att det var ju mycket brist på bensin och diesel vid den här tiden. Och den här hade över 800 liter som sen den norska sidan Sylen, de som boende där, kunde ta tillvara på. Och ni förstår ju vilken högtid det måste ha varit, 800 liter bensin när det var en sån kraftig ranson. Tänkte passa på och rekommendera Sjöstugan här i Grövelsjön. Väldigt bra service. Jag ringde igår och ville ha båttaxi. Det gick att fixa, vi bokade tid och när vi kom fram så hade jag ju långt till sommarparkeringen där. Så skjutsade upp hela vägen upp dit också. Ville inte ha något extra för det, men givetvis insisterade jag ju på att få ge någonting för det. Så att, och bra med stuga, inga problem. Så där, då är jag i mål, tillbaka till Grövelsjön. Vilket äventyr, vilken resa. Helt otroligt. Ja, fick ju uppleva otroligt mycket väder av alla dess slag. Fiske, kul att hinna med det. Men en riktigt fantastisk resa som jag är riktigt sliten efter. Det måste jag erkänna, riktigt sliten. Men det känns otroligt bra när man har gått i mål så här. Ja, men avslutningsvis då så tänker jag att den här vandringen är en väldigt tuff vandring. Tror inte man ska ge sig på den om man är ovan vandrare. Det är nog en ganska dålig idé faktiskt. Utan man behöver ha en viss erfarenhet av både testat utrustning och även en viss form av fysik där. Dag 5 när jag gick in i Femmundsmarka där och in i gränslandet. Den var riktigt tuff tycker jag. Väldigt monotont, det kändes likadant överallt hela tiden. Fantastiska sjöar, men väldigt tufft om man ska säga så. Och jag kände liksom att när man gick där inne så var man tvungen att titta ner hela tiden på sina fötter för det är så mycket stenblock så man hinner knappt ta in det man ser omkring. Däremot så tror jag det är grymt om man skulle köra det där som in och fiska där. Alltså sjöar överallt. Och det bara kryllar av fiskar i de här sjöarna. Alltså. Det är ju helt sanslöst. Så ja, Rogen hade lite sån här barnslig dröm om att få slå upp mitt Rogen-tält i Rogenområdet. Och nu har jag fått göra det. En sån där tanke som jag haft i flera år sedan jag köpte tältet faktiskt. Så det var också kul att få till det. Nej, men vad kan jag säga då? Rekommenderar den här turen? Ja, men det gör jag. Men man behöver ha en viss erfarenhet och vara införstådd med problematiken när man är där ute.
Jag har mött nästan ingen alls på hela den här turen. Alltså, det är mindre än 5 personer som jag har sett. Så det är ju sanslöst egentligen. Det är en riktig vildmark. Riktig vildmark är det. Jag tror att det skillnar kanske julen, men jag tror inte att det är jättemycket folk där borta. Så ja, häftig grej. Jag är jätteglad att ha gjort det. Jag var jätteglad att vara tillbaka efter 7 dagar här. Så i natt har vi igen oss. Jag har köpt lite godis men suttit och käkat och bara tagit det lugnt. Men avslutningsvis, glöm inte att prenumerera på kanalen, det betyder supermycket. Och skriv gärna och ge tumme upp. Det är sådär, det gör ju att man fortsätter, man tycker att det här är roligt liksom, att leverera. Så jag hoppas att det blir en bra film. Och tills vi syns nästa gång, ta hand om er där ute och se till att inte sitta i soffan utan kom ut i skogen och vildmarken och bara njut. Ha det bra.